Scan Expansion Beats. Så för en liten stund sedan så var även grabbarna några polare här. Men de ville inte vara med på film. Så jag valde inte filma. Men vi har äntligen fått dit fyren på plats. Oj, den har jag fan inte dragit upp. Men nu är byrån äntligen bultad. Så jag ska behöva göra nu är att göra av mina bromsar bak. För de blev inte bra. För 5 öre. Scan Expansion Beats. Scan Expansion Beats. Scan Expansion Beats. Ja, så får man fixa sen. För skärmen sitter inte bultad eller? Ja, detaljer. Detaljer. Bra jobbat grabbar. Nu är det bra på Facebook. Scan Expansion Beats. Börja bara där och färdigt. Scan Expansion Beats. Jag behöver kalibrera min gospelsgivare. Den här indikerar så varje gång jag öppnar här spelen så skickar den här en signal till Maxi-CUn att jag öppnar spelen och hur mycket den öppnar. Och jag skickar en viss voltmängd dit. Jag fattar inte hur det funkar, men det är så jag blir förklarad. Men jag fick inte det funka för ett tag sedan. Där har vi close voltage. Nu är den stängd. Så jag ska sätta den, jag ska bara kalibrera och då trycker man bara där och så får jag 0,5. Det är perfekt. Så man gör likadant, bara att det finns en till. Så nu öppnar jag, ska vi se. Öppna spelen fullt. Trycker här borta. Så där visar den 3,7. Egentligen så bör
Så nu är den kalibrerad. Jag har även dragit tillbaka bränsleledningarna. Jag drog runt hela systemet för första gången för att starta motorn så låg filtret åt fel håll. Vilket gör att den inte byggde tryck direkt. Och trycket sjönk inte överhuvudtaget. Men man stängde nyckeln och nu funkar det som det ska. Det läcker ingenstans, än i alla fall. Så nu ska jag kolla lite små grejer så ska jag prova starta motorn. Ja, vi får se hur det går. Det är så håller tummarna på att det går bra. Nu kör vi. Försök nummer 1. Ja, motorn är äntligen startad. Eller startad. Men den gick väldigt fett. Jag har inte ställt in tändningen eller hur mycket bränsle den ska gå på tomgången. Jag provade TPSen, jag har oljetryck, tempen funkar, vattentemp funkar, luften, insugstemp funkar. Och nu är det bara klartecken på att det bara fortsätter. Så nu så har jag gjort klart växellådsfästet, själva balken och gjort med den nya Excessive Manufacturings bussning. Jag satt dit kardanen. Kardanen tror att den var för lång, men det visade sig att splicen var inte rena så det gick inte hela vägen. Så jag poppade in den och den passade perfekt. Så det var någon millimeter, det var justerat någon millimeter. Så jag ska visa er nu hur det ser ut så får vi se om får ens plats med kameran under bilen. För det är väldigt trångt. Jag måste bara säga tack till Fogge för garagefordon. Jävlar, det här kommer inte bra, men jag fattar inte att jag inte skaffat mig innan. Vi kan inte behöva spacea det lite. Men där har vi växellådsbalken. Den där jag fick med, behövde modifiera det lite. Shit vad trångt, det är så trångt där. Kardanen. Så främre byten från till RS54 och så 328 bak. Och den går att rotera fritt då. Och det finns lite spel faktiskt. Nu lägger mina bränsleledningar som behöver bara sättas fast under chassit. Hyfsat rak ut, men jag tror att spacera ner den här sidan, lägger en till spacerbricka. Så tror jag den blir perfekt. Ska vi se om jag kommer ut därifrån. Ja, nu har växellådan på plats. Kardanen på plats. Jag behöver gå igenom tryckrören. Jag måste täda dem på NS4 och så blåsa in med typ 5 bar bara så att det inte läcker. Pyser ut så att det inte går helt och tätt. Så det är det jag ska göra. Men jag kommer byta turbo. Nu så har jag en Kina turbo. Det är en GT3582R kopia. Jag tycker inte den spinnar tillräckligt fritt som jag skulle vilja att den spinnar. Så jag ska gå och åka till grabbarna på Speeding och lösa en ny turbo. Och det blir förmodligen en Holset-variant. Scan Expansion Beats. It's a difference, man. Så ser det ut så här. Ingen turbo, ingenting. Nu har jag täckt lite sen igår. Så jag var här lite igår. Nu ska vi se. Det här röret går hela vägen bak. Och på, antagligen så på Suplet så sitter kupévärmens inkopplingar på den här sidan. Mina sitter där.
Så det jag har fått göra är, som den här är rostfri, antagligen galvarstål bara. Så jag tätat det där. Och så går den precis bakom här, bakom motorn. Och den går hela vägen runt motorn. Och så går det vatten på baksidan av motorn och framsidan av motorn. Och det måste jag lösa innan jag kan göra något annat. Jag kommer tåget! Jag är lika bra att visa er vilken turbo jag ska köra med. Så nu har vi det. Money shot. Så här har vi min nya turbo. Sån här. Så det här är en Holset HX40. Det är lite större än det jag redan har. Men det är en helt ny turbo från Speeding. Det är en HX40 med 16 avgasljus. Den här turbon var bara en eBay-turbo. Och jag var inte så taggad på att använda den. Jag var osäker på hur mycket den håller och så vidare. Och det är inte lika bra att jag köper en någorlunda riktig turbo och laddar jävel, mer kraft, more boost. Större turbo, mer boost, mer kraft, mer så har jag även handlat diverse grejer då. Så har vi flänsen för att bygga downpipe, lite värmeskydd till returen. Sen har jag fått min fläns från Drift Motion. Det här är en fläns till oljereturen in mot tråget. Det här jag ska använda, det här är Hurricane, jag vet inte om det är säkert ett bra märke. Så Hurricane också från Speeding. Avgasbandage. Så har vi även såna här rostfria buntband. För att kunna linda fast grenröret. Så nu är det som så här, jag har aldrig gjort det här innan. Så jag kommer inte vara här och försöka förklara hur jag ska göra eller hur man gör. För jag har ingen jävla aning hur fan man gör. Jag ska bara göra det. Så får vi se hur det går då. Så nu kör vi. Så progress. Nu har jag gjort 2. Där kunde inte riktigt få in det någonting. Och så fick jag ta dubbla här för att det var så tajt mellan de här 2. Men nu har jag gjort 3 stycken. Det ser hyfsat ut. Det här ser lite tattigt ut. Men det är ganska jobbig gren. Om ni ser här så finns det ingen mellan. Det finns ingen plats. Det här är jättetajt, så där får man ta dubbla bara. Och så samma där kanske. Och sen försöka linda dem här med. Ja, det är en lång process. Så nu är grenröret färdig. Så här ser den ut. Så såna här rostfria klämmor här för att hålla fast wrappet. Så det ser kanske lite jätte ut. Lite rester sådär som jag får klippa bort. Till exempel här blev det ingenting. Men i alla fall, jag tror det kommer funka. Så det ska jag göra nu är sätta det i bilen, desmontera turbon och se ungefär hur den kommer sitta. Så Så nu har jag provmonterat turbon. Den ser så jävla stor ut nu alltså. Jag är rädd att jag inte kan stänga huvudet för att turbon är där. Ja. Jag tror att jag inte kommer kunna stänga huvudet på runda turbon. Om man kopplar här. Ja, nej. Men det blir nog bra i vilket fall. Så nu är det här att det här är lite tight. För att sätta in en 90. Men jag ska prova med en kort 90 jag har och se om det passar. För jag kan inte dra turbo längre ner.
I värsta fall så får jag be någon svetsa bara 90 rakt på där. Så denna nackdelen är det här. Men ja, det såg styr på. Så nu ska jag testa se om jag kan få det funka med tryckrören jag har, och sen så får vi se hur det går. Men jag kanske kommer få be någon och eventuellt få fråga till någon kapar en 90 där, kapar där och så sätter 90 och så ut. Så jag har lite tänka på just nu. Så jag fortsätter. Scan expansion beats.